är här nu för att du är misstänkt för mord på Helene Nilsson. Du behöver inte fortsätta det här förhöret utan försvarare om inte du vill. Nej, men jag behöver ingen försvarare, snälla du. Behöver du ingen försvarare? Flicka lilla, vad håller ni på med? Du är misstänkt för att ha mördat Helene Nilsson i Hörby. Han skulle ju fått hjälp för många, många, många år sedan. När han sökte hjälp själv och så ville ha hjälp, då skulle det ju tas tag i på ett annat vis. Jag stöder dig, skrev jag, för att ingen ska behöva växa upp som ett djur. Värre till och med, skrev jag inom parentes. Tomheten och saknaden kommer ju alltid vara kvar och sorgen av att inte hon fick lov att växa upp. Det tog drygt 15 år, men till slut kom demonen fram ur skuggorna. En av Sveriges mest omfattande mordutredningar har fått sin lösning. Men varför tog det så lång tid? Och vad är det för människa som kan kidnappa och våldta en 10-årig flicka, hålla henne fången i nästan en vecka utan mat och dryck, för att sedan slutligen döda henne? Ulf Olsson har inte gett svar på någon av frågorna, eller har han det? Här vid dån mitt i Hörby sågs den 10-åriga flickan för sista gången igår kväll. Det är bara några kvarter från hennes hem. 10-åringen har nu varit borta i ett dygn. Det var vid 19-tiden igår kväll som hon gick hemifrån för att träffa några kamrater. Men när flickan inte kom hem på uttalad tid larmade föräldrarna polisen. Hela natten har polisen genomsökt området där flickan sågs senast och räddningskåren har draggat en stor del av Hörbyån. Spaningen under natten var helt resultatlösa och i morse började man om från noll. Vi håller på att gå igenom hela köpingen igen systematiskt då med dörrknackning och genomgång av uthus och garage, lekstugor och uterum och vad det nu kan vara som är intressant. Hör med dem där inne, det vill vi nog ha, ja. Ja, vi tar emot all hjälp vi kan få. Misstänker man att det är ett brott som kan ha begåtts på något sätt? Man kan aldrig utesluta det. Ju längre tid som förflyter, desto närmare kommer man kanske den teorin. Helene Nilsson är 10 år gammal, är 135 cm lång och har en glugg mellan framtänderna. När hon försvann hade hon på sig en sån här jacka, blå jeans, gröna skor och ett pannband med tofsar. Det är ju ändå så att flickan har försvunnit, varit borta nu sedan måndag kväll och vi är framme vid torsdag och har fortfarande inte någonting konkret att gå efter. Och som jag har sagt tidigare, tiden rinner alltså ifrån oss, va? Man hoppades och tänkte att de skulle hitta henne och att allting skulle bli bra igen. Det kändes ju lite grymt när man såg den här lilla flickan ligga där. Man hade sett hur hon hade behandlats. Skadorna i huvudet och även på kroppen i övrigt. Säcken då med Helene, den låg, kan vi väl säga, ungefär så här. I riktning med huvudet ditåt. Och här såg man då i den ändan på säcken där det var upprivet på en bit. Där såg man då ett ben av en flicka. Och då i det läget förstod man ju att det borde kunna vara Helene. Den här flickan har varit utsatt för ett mycket grovt våld. Helene var både strypt och slagen med järnrör. I obduktionen konstaterades att hon våldtagits och att hon varken fått mat eller dryck på flera dagar.
Åke Bauers tekniska undersökning visar att kroppen inte hade legat länge när den hittades vid lunchtid, påskdagen den 26 mars. Likstelheten den har ju i viss mån utvecklats på platsen här genom att säcken den har formats i, efter stenarna hon låg på. Det var lite vegetation under säcken där. Bland annat var det harsyra. Den var ju helt både grön och intakt. Sannolikt hade den ju varit död högst kanske 7-8 timmar när hon hittades här. När den nytillträdde kriminalkommissarien Alf Andersson kom tillbaka till polishuset i Eslöv efter påskledigheten fick han uppdraget att leda mordutredningen. Ingen erfarenhet av grova brott, nej. Jag hade inte varit kommissarie med honom här med honom i 3-4 månader. All tillgänglig personal kopplades in. Dessutom skickade Malmöpolisen upp förstärkning i form av rutinerade mordutredare. Ja, det gick väl någon vecka. Sen tror jag att det var lite gnissel. Och, jag tror inte att storstadspolisen har riktigt uppskattat den här arbetsmiljön eller det sättet som man vill arbeta här ute på, tror jag inte. Sen utgick alltid härifrån. De jobbade i Hörby ändå, men man startade dagen alltid här i Eslöv. Så jag hade genomgången här på morgonen. Så vi fick lite struktur på verksamheten. Så. Vi får se sen vidare idag vad det blir för... Vi kör väl med samma uppgifter stort som vi hade igår. Sen tyckte jag kanske att vi borde haft en annan kompetens här. Ännu mer vana brottsutredare än vad vi fick hit. Tipsen strömmade in. Fruar anmälde sina män. Grannar misstänkte varandra. Föräldrar vågade inte släppa ut sina barn ensamma. Skräcken spreds i Hörby för att en barnamördare fanns mitt ibland dem. Det räcker ju inte med 1000 som misstänkte gjorde. Och det visar en liten bit av vad spaningsledaren då har för uppgift. Det är att sortera detta och säga vilka ska vi prioritera och vilka ska vi gräva djupare i. I Hörby samlades alla på torget i en manifestation mot våldet och för att hedra Helens minne. Samtidigt började polisen få en bild av att allt inte var så idylliskt i Hörby och närområdet. Listan över dömda sexualbrottslingar förvånade spaningsledningen. Jag är lite överraskad att det var så pass mycket, så pass nära kan man ju säga. Jag kan säga att det fanns yrkesgrupper inom skolans område som hade hand om utbildningen av våra barn, som umgick med våra barn. Vad hade de gjort för någonting? De är dömda för sexuella övergrepp mot barn. Men polisutredningen ledde ingen vart. Sommaren kom och med den ännu ett mord i Skåne. Den 4 augusti på en grusväg norr om Hässleholm låg en naken kvinna. Någonstans mitt på det här räcket låg hon på vägen här då. Jag har ju gjort ett litet märke i räcket på insidan, om det nu finns kvar här, och det måste det göra. Här har vi det. Här är det sågat ett litet jack i räcket där. Och mitt för den här markeringen så låg hon då här på vägbanan. Ungefär mitt på med huvudet mot ån. Dagen efter kunde polisen identifiera kvinnan som 26-åriga Jannica Ekblad. Heroinist och prostituerad. Hon försvann från Malmö kvällen innan. Hon var rädd och sa till en vän att om hon inte kom tillbaka nästa dag skulle vännen gå till polisen. När man såg den här kroppen, man såg liket ligga naken, då associerade jag direkt till Helen. Helen hade exakt samma skador i huvudet, utdelade på samma sätt. Så man skulle kunna tro att han hade gjort dem. I samma tillfälle, exakt likadant. Så lika var det. Båda var strypta och hade lämnats nakna. Även om Helen låg i sopsäckar. Det fanns hund- och katthår på båda fyndplatserna. Åke Bauer försökte få de två polisutredningarna i Eslöv och Hässleholm att jobba tillsammans. Men så blev inte fallet.
Ja, jag uppfattade som att det var någon slags, om inte skiss, så i vart fall att man ville inte trampa in på varandras område där. Rikskrimna, de var här i Hässleholm, de hade ju inte handlingarna som rörde Helénmordet, utan det var bara Jannica. Och rent ut sa de också att vi är här för att jobba med mordet på Jannica. Och det var ju klart för dem, det var ju en uppgörelse i narkotikavärlden detta. Hon skulle straffas för någonting, så det var ingenting som hade med något sånt mord att göra som nu Helén, något sexualmord eller liknande, utan det var ett narkotikamord. En prostituerad kvinna från Malmö och en liten flicka från Hörby. Det kunde inte vara samma gärningsman, menar man. Om man tittar här på hur kropparna lämnas, så uttrycker det för mig då två helt olika saker. När det gäller Helén då, så är kroppen undan gömd, ett barn. Uttrycker av sexualsadistiskt relaterat. Medans när man tittar på hur Jannike lämnas, så är det ju mer hämndrelaterat. Sven Kristiansson har under många år studerat seriemördare och har genom djupintervjuer med flera gärningsmän fått en bild av vad som format dem och driver dem att begå sexualsadistiska mord. Han har följt Helén och Jannica-utredningen, och med facit i hand kan han se att Ulf Olsson passar in i bilden av en seriemördare. I det här fallet så talar vi om en person som har planer, fantasier, önskningar om att försätta en annan person i ett tillstånd som man själv har varit i tidigare. De här personerna har oftast egna trauman, obearbetade trauman. De har upplevelser av att vara avvisade, att vara djupt ensamma, saknar tillhörighet till andra människor och så vidare. Va? Vilket skapar en väldigt vanmakt, frustration, hjälplöshet. Och det de vill åstadkomma i sina handlingar, det är att försätta då den här personen i just vanmakt. Att från att själv ha upplevt vanmakt till att uppleva makt, va? Från själv ha upplevt underläge till att vända det till överläge. Ha kontroll över en annan människas liv. Det ger en oerhörd kick hos de här gärningsmännen. En oerhörd positiv upplevelse. En lustupplevelse. Va? Genom att jag försätter dig i skräck, så får jag avlastning för min egen skräckupplevelse. Det är ungefär så en gärningsman tänker. Va? Men när fantasierna förverkligats och Helén är död, förstår mördaren också att det han gjort är fruktansvärt. Deras intellekt gör ju förstås att de förstår hur fel det här är. Och det kan skapa en väldig vanmakt. Det kan skapa en väldig aggression också då. Mot personer som har fått mig att utvecklas på det här viset. Där kommer ju mamman in i många av de här fallen. Man upplever sig ha varit avvisad av mamman. Så att den vuxna kvinnan här, skulle man kunna tänka sig, Jannike, hon är den person som får ta emot hämnden. Hämndrelaterat, det andra är sexuellt perverterat. Va? Aldrig någon klapp eller en varmt ord eller något sånt. Jag menar, är det en sån belastning man skaffar barn och kan ta hand om det, då har jag alltid sagt att det är bättre att adoptera bort barnen. Ge dem en chans ju. Än att se dem som jävla missfoster och bara ha dem till att avreagera på. Man är ju lojal mot sina föräldrar och man lägger det på sig själv hela tiden till vad jag har nu gjort för fel igen. Och är man så jävlig och så vidare. Men man var ju liksom inte... Man såg inte att det var något fel i det när man är liten. Man tror det hör till, va? Att man är lej och man gör fel och man gör fel. Och så ser man det bara ju. Ulf Olsson föddes i december 1951. Han växte upp som nummer 3 av 4 bröder i byggmästare Liljenbergs arbetarbostad i Hörby. En huslänga fylld av barnfamiljer. Modern var hemmafru och fadern lastbilschaufför. Det var ett fantastiskt hus att växa upp i. Fin gemenskap.
bland alla familjer utom då Ulf Olssons familj. Man var rädd. Alla hot. Det är det första jag tänker på. Och så då hans mamma. För hon var man ju rädd för också. Nej, vi fick aldrig ta hem vänner. Vi hade aldrig kamrater hemma. Alltså, hela stämningen var kall och tryckt och man visste inte vilket humör man var på. Så när jag mådde kass, alltså rent psykiskt. Och jag var så styrd av henne och så jag hade ingen självkänsla. Hon kallade mig och sitt jävla skrå. Hon brukar inte säga till mig, ja ditt jävla skrå, sa hon. Och det är inte lätt att bygga upp en självkänsla när man blir behandlad så ju. Så jag pinkade i sängen till jag var 16 år gammal. Jag brukar ha en tidning med mig när jag la mig. Skulle synas. Men var det mest modern du pratar om? Fadern, hans roll är inte så stor här eller? Nej. Jag upplevde han ändå som så sansad och så. Men när hon drog igång han var och liksom... Då fick han ju också visa sig och banka på ungarna. Jag upplevde så i alla fall. Det ser man ju aldrig att de blev misshandlade. Det ser man ju aldrig ute ju. Men man hörde ju mattbankan ven. Ja, det kom ju själv varenda bagateller. Eller man sa du till morfar eller något sånt. Så fick man så en jävla omgång. Men det var ju mycket mattbankan. Jag gick en hel del. Hottingar i sönder. Jag vill dansa till. Och så byxorna ner såklart. Det skulle kännas riktigt. Och tatera på. Skrek man då så kunde det bli någon till. Jag slår till att sluta att skrika. Så kunde inte grannarna höra något om han förstått efterhet. Så det gällde att knipa. Så man kom undan så billigt som möjligt. Satt ju ofta i trappan och åt ju när de inte fick komma in och sånt. Satt de i trappuppgången och åt. Och... Jag har inte varit mer än 5 år då. Tidningsbudet hittar man på morgonen i trappan. Han kommer så väl ihåg och sa, varför ligger du här lilla vän? Han klappar mig och sen så kom mor ut då liksom. Och, är så det här du är? Och sen in genom dörren. Men då hade hon låst möte på kvällen. Jag kom för sent hem till maten. Jag fick ligga i trappan. Jag och storbror, vi hittade en sån här liten nalle på gatan som vi vårdade ömt ju. Och bäddade ner och hade som vårt lilla kramdjur. Men en dag var den borta så frågade mor. Ja, den var så jävla skitig så den har slängt, sa hon. Alltså den var ju vårt allt, det här lilla björnen. Den slängde hon bara. Hon var spänd i hela kroppen. Liksom var intensiva, jävelska. Usch. Ulf var den som drabbades värst. Han flydde in i sig själv, var alltid ensam. Ingen minns att han umgicks med några kamrater, vare sig i skolan eller hemma. För det mesta var han ju alltid själv. Ute på lågrammarna i sina militärkläder och kniv. Och någon väska på magen som han samlade fågelägg i och sånt. Ja, han flydde ju och han gömde sig i källaren. Han var ute i skogen. Vad gjorde han i källaren? Ja, han bodde väl där i perioder. Flyttade ner där. Hon skulle vilja vara i fred. Jag är inte så annat. Vi hade ju lite två små kyffor där nere i Ryslänga. Men han brukar sitta där nere och trycka. Ja, det var en potatisbing. Hon kunde tugga lite päror. Jag vet, han var mycket ute och plocka syra och sånt och så bär i skogen. Blev det på det. Han kunde vara borta ett par, tre dagar. Var han väl ute i skogen och sov. Många som växer upp i negativa miljöer, de hittar andra vägar. Kamrater, släktingar, andra vuxna som man kan bygga kontakt och nära relationer med. Men en del ser inte de här möjligheterna.
och de känner sig bara avvisade och ensamma. Så även om omgivningen tycker att man inte har mobbat den här personen eller avvisat, så känner de ingen tillhörighet. Va? Oftast beroende på att de har inte förmågan själv att knyta an till personer. Och då upplever de sig som avvisade. Och det räcker ju. Det är ju viktiga för gärningsmannen. Vad gärningsmannen upplever. Och för att handskas med den här situationen så går man in i en fantasivärld. Och där hämnd, sexualsadism och så vidare kan finnas. Där jag har kontroll. Våren 1968 drabbas den 16-årige Ulf Olsson av en svår depression. Han tas in på barnpsyk i Lund. Strax efter en stor händelse i familjen. Ett sladdbarn, en flicka, föds den 26 mars. Ett datum som många år senare får en helt annan betydelse. Det kan ha varit en utlösande faktor där, för hon blev omhuldad på ett annat vis, den här lilla tösen, som väl är. Men det är klart man märkte på mor att det var ett annat barn ju. Och det är inte nödvändigtvis så att gärningsmannen förstår att nu är jag inne i en situation, precis som när jag var som barn och som väckte så mycket vanmakt och vrede hos mig. Utan det här är indirekt helt enkelt, det här väcks. På barnpsyk berättar Ulf inte först varför han mår dåligt. Han skyller på mobbing under skoltiden. Men när han får lugnande mediciner berättar han en del om hemförhållandena. Ändå skickas han efter sommaren hem igen. När man då ringer hans mor och hon kommer in och hämtar han, så är det ju som att sätta tillbaka i samma jävla helvete. Det skulle ju någon helt annan köra och hämta han ju och ta hand om han ju. Ett barn i hans situation sitter inte och berättar heller så. Det tycker jag är rätt mot sina föräldrar och sin mor, som då han ska åka hem igen och inom samma vägar. Det fungerar inte ju. De ska ju inte åka hem där ju. När det man rymmer ifrån ska man inte sättas tillbaka ju. Ett jävla svek. Åren går. Efter militärtjänsten i Karlskrona går Ulf Olsson till sjöss. Han kommer hem och utbildar sig till verktygsmakare. Får jobb i Tyringe i norra Skåne. Han är en enstöring, men har haft enstaka sexuella relationer med både män och kvinnor. Vid 30 års ålder träffar han en 16-årig flicka. De gifter sig när hon blir myndig. Jag blev så nedtryckt så att jag inte kunde göra någonting utan Ulf. Att jag till exempel inte i början när jag flyttade dit inte fick nycklar till lägenheten så att jag kunde gå ut, utan blev inlåst så att jag fick vänta till han hade arbetat. Och hade jag packat en matkasse fel och att han lärde mig på inte ett så snällt sätt om hur jag skulle kunna packa den. Äktenskapet håller bara i ett år. Ulf Olssons behov av kontroll och makt övergår i terror. Alltså han slog mig och jag var rädd. Jag var fruktansvärt rädd och jag lyckades ta mig hemifrån. Och ett par dagar senare när jag kom tillbaka till lägenheten så var katten död och låg inne i badrummet. Det var mycket blod. Han hade ju slaktat katten. Det är en vrede han kände igen, säkerligen för att jag åkte hemifrån. Men hon kontaktade aldrig polisen. Ulf Olsson flyttar i mitten av 80-talet till Örkeljunga. Ett nytt jobb och ännu ett kort äktenskap. Depressionerna och fantasierna blir allt tydligare, inte minst på arbetsplatsen. Ja, han nämnde ju en gång att han varit på sjön och i Sydamerika, sa han. Och att han då hade varit på en bordell där och varit med en 8-årig flicka. Och det reagerade starkt över den gången. Ja, jag undrar hur han kunde göra detta. Det tyckte han då att de var vuxna i den åldern. Så. Den sista dagen på jobbet är Ulf berusad.
Och jag kommer ihåg så gick han hem på lunchen. Och kom tillbaks då och hade druckit då. Och då, kom han, då stod jag och slipade i ett sliprum med väggar runt omkring. Och då kom han in och så sa han till mig då. Och tog han fram en kniv. Och så sa han till mig att nu ska huvudarna rulla. ...1987 återvänder Ulf Olsson till sina hemtrakter. Han köper en stuga bara en mil från Hörby. Han får jobb som verktygsmakare på bil som teknik i Hör. Och för pervers kallade de han för in i monteringen, de flickorna. Det var ju sådana vulgära grejer som han kunde säga i munnen, så att det är... Ja, han skulle ha kvinnor till att de var inte något värda någonting. Det var bara en sak man skulle ha, någonting, ingenting annat. Jag uppfattar honom som att han nog gärna ville vara med i gänget. Han ville nog gärna smälta in i det här gänget och prata och skratta. Och de gångerna han försökte så blev det så väldigt fel. I sitt yrkeskunnande var han jätteduktig. När vi hade maskiner som gick sönder på kvällarna och sånt, så var han tvungen att köra dem dit och hämta han. För han skulle komma till och hjälpa till med på jobbet och sätta i ordning maskinerna. Det var inget som klådde han på dig. Då blev jag glad på hans vägnar och tänkte nu har han ordnat upp sitt liv. Liksom, fått ett jobb som han vill ha. Han hade ju sitt lilla hus, han hade ju bil. Va? Så jag tyckte han stod liksom på toppen av sin karriär om man sa så. Trivdes bra med jobb och allting. Och det verkar ju bra ju, men tyvärr var det väl inte så. Depressionerna tilltar. Barndomsminnena blir tydligare när han flyttat till hemtrakten. Jag vill ha det till att han sa att jag ska gå och skjuta mig. Och så försvann han in på verkstaden, smällde igen dörren. Sen var han sån hela dagen. Det var ingen som fick kontakt med honom. Det var den här tomma blicken som han hade, som skrämde lite. Man tänkte, wow, vad har hänt? Vad är det med honom? Men vi höll oss borta från honom den dagen. Jag frågade vid ett tillfälle, det hade gått ett antal gånger, han var på det viset, så frågade han om att han var bra. Då började Ulf tala om sin uppväxttid. Hur han hade i hemmet. Och det var ju en episod där han... Som han sa, han var bara liten, hade väl blöja på sig. Han blev rädd för brandkåren. Då blev han utslängd i trappan. Jag tycker vi ska kontakta en psykolog, sa jag till Ulf. Och då säger Ulf, nej, jag vill inte. Liksom pendling mellan barnslig och maskulin och vill vara så där, vad det är. Det är liksom ingen... Man säger, ingen hel människa, man säger så. Jag uppfattade honom som ett barn i en förväxt kropp. I en vuxen kropp. Men många gånger så finns ju gärningsmannen kvar i den tidiga utvecklingen. De har inte utvecklats. Det är ett barn i en vuxen mans kropp, va? Om man tänker sig den vuxne mannen nu med de möjligheter han har att tillförskansa sig vad han ser sig i behov av. Va? Men med ett barns tänkande, ett barns känsloliv och så vidare. Ja, det blir livsfarligt. Va? Påskdagen den 26 mars 1989 är Ulf Olsson i Hörby för att fira sin systers födelsedag. Samma dag hittas Helene Nilssons döda kropp. Jag har skrivit någon brev som har blivit publicerad i tidningarna. Och där har jag lovat honom som har gjort att jag kommer att förfölja honom så länge jag lever. För fast ska han bli, och det kommer han att bli. Efter några månader tänds ett hopp. Ett laboratorium i England har utvecklat en teknik för att ta fram en DNA-profil.
i en frysbox på Statens kriminaltekniska laboratorium SKL i Linköping förvaras tusentals, kanske hundratusentals spermier från Helens mördare på fyra tops. Allt förbrukas i försöket att få fram en DNA-profil, men det misslyckas. Man fick fram något svagt resultat, men det var ingenting som man kunde använda för som bevis vid en rättegång. Kvar fanns bara ett par objektsglas med ett hundratal spermier som skickades tillbaka till Sverige. Ja, det var en väldig tur att man gjorde, man tillverkade de här mikroskopiska preparaten på den tiden. Och att de också då lämnades i fred. Så att man inte där gick in för att, så att säga, skrapa upp sista resterna av provet, utan man sa att det fungerar inte nu, utan vi ser framtiden an. Beskedet från laboratoriet var en stor besvikelse för spaningsledningen. Utredningen hade inte kommit ett steg närmare en lösning. Jag ska vara ärlig, så har jag faktiskt aldrig haft den känslan att vi körde fast. Utan jag har ju byggt min ideologi hela tiden på att det kommer in ett tips förr eller senare från någon som har någonting att bidra med. Någon kommer att ge oss ett namn som vid första kontroll eller andra kontroll visar att det här är intressant. På hösten 1989 är det personalfest på Bil som teknik. På kvällen följer en kvinnlig arbetskamrat med Ulf Olsson hem. Hon flyttar in i stugan. Vi satt och berättade för varandra vad vi hade jobbat med innan och vi hade sysslat med. Han sa att han hade gjort någonting. Men vill inte säga vad det var för det blir preskriberat, och det dröjer nog ett tag, sa han. Men han ville berätta för vad preskriberat, så tog man ju nästan för att det var någonting allvarligt han hade gjort. Under vintern händer att Ulf på kvällen går ut och lägger sig ett låst redskapsskjul på tomten. Ett skjul som senare rivs av nästa ägare, som upplevde att vara som blod på väggarna. Jag fick den uppfattningen av Ulf att jag hade inte där inne att göra, utan det var hans och katternas. Hände ju vissa kvällar och sånt, han gick ut och la sig hos katterna där ute i den redskapsboden och kunde somna där ute hos katterna och vakna till framåt småtimmarna och kom in och la sig in hos mig sen. Hackade tänder, gjorde han. Kan vara viktigt, kan vara en plats där ett dödande har utförts. Vi får alltså tänka oss att det är en positiv upplevelse, även om vi andra tycker att det är fruktansvärt, bizarra, avskyvärda handlingar, va? Så är det inte så för gärningsmannen. Han upplevde någonting väldigt positivt i det, och det vill han tillbaka i. Och speciellt i situationer när han upplever stress eller ångest eller depression och så vidare. Snart väntar paret barn. Ulf vill plötsligt flytta. Han har fått jobb i Vimmerby i Småland. Innan han säljer stugan går han ut i skogen och dödar sin hund. Han sa att han hade knäckt nacken på honom. Sen jag kom upp till Vimmerby så blev han som en omvänd hand. Jag som tyckte hörde att pojken var gnällig. Så vi fick inte vistas i samma rum där han satt när han väl var född och vi hade kommit in från BB. Grannarna på Sevedsgatan i Vimmerby är rädda för Ulf Olsson. Inte minst efter en dag då hela trapphuset är indränkt med blod. Ulf Olsson har dödat ännu ett djur, den här gången sambons hund. Händelsen polisanmäls av en granne, men utredningen läggs ner. I Vimmerby tappar Ulf Olsson fotfästet. Förhållandet spricker 1991 och han förlorar sitt jobb. Då ringer telefonen hemma hos spaningsledaren Alf Andersson. Det är en man som säger att det är han som har skickat ett anonymt brev till polisen. Jag är mördaren. Det är mig du har sökt. Han var för smart för oss. Han hade avlägsnat alla spår i princip. Tyckte synd om någonting sånt där som höll på med en omöjlig uppgift. Det var jag som gjorde bägge och mig får du aldrig tag i. Jag känner igen alltså Malmö centrals högtalare. Det var en, jag tror han såg en jävla massa poliser att skicka hit eller någonting sånt där. Vid nästa samtal där jag liksom kände att wow, jag har lokaliserat honom till Malmö central.
Så att det är väl det närmaste jag själv har varit ärendets upplösning. Har det här brottet motsvarat de fantasier som man har haft tidigare? Då har man ett behov av att finnas kvar i den handlingen. Att upprepa den. Det finns ett upprepningstvång hos gärningsmannen. Och det upprepningstvånget kan ta sig uttryck i att man vill förmedla vad man har gjort. I Vimmerby blir Ulf Olsson känd som mannen med hunden. En enstöring, alkoholist och socialfall. Han är i bråk med myndigheter. Inte minst om umgängesrätten med sin son i Skåne. 1993 kommer kronofogden på besök. Ulf Olsson är med i dokumentärfilm i SVT. Du får ta allt utom hunden. Nej, den får jag behålla. Du kan sitta på min köksbord. Ulf Olsson placerar kronofogden in till väggen. Ja, det var en kvarskatt jag frågade om det här då. Ja. Ovanför huvudet finns ett par teckningar. Till vänster en kvinna med en orm runt fötterna. Hon ligger exakt som Jannica Ekblad hittades, med huvudet åt sidan och armarna korsade över magen. Den andra teckningen visar en stor hand hållande en flicka i en tunn tråd. Vi visar filmen och teckningarna för Sven Kristiansson. Alltså det är helt otroligt om det skulle vara så. Alltså. En liten varelse i tunn tråd. Livet hänger på en tunn tråd. Va? TV, hela svenska folket sitter och tittar på en teckning. Alltså man kan absolut inte utsluta möjligheten, symboliken. Men det är helt otroligt om det skulle vara på ett vis. Att han har teckningar av sina offer och på det sätt som de har dödats eller placerats. Och att man visar upp det i offentligheten. Men betraktaren vet inte att detta är två mord som har varit undersökta och gåtfulla under så lång tid. Va? En mycket, mycket speciell situation. Ja, du har inte mycket mer att göra. Nej. Då är bra. Tack så. Tack. Hej då. Nej. Hej. Efter Ulf Olssons framträdande i TV kommer det dröja 9 år innan hans namn dyker upp i mordutredningen. En ny grupp utredare har tagit upp Helen och Jannica-morden igen. För första gången samkörs utredningarna. Gruppen leds av kommissarie Per-Åke Åkesson. Monica Olhed ingår också i gruppen. På en middag 2002 träffar hon en kvinna som vill berätta om en gammal arbetskamrat på Bilsom i Hör. Vi träffades hemma hos min svärmor och där berättade Lena för mig att hon kände en person som hon hade jobbat tillsammans med tidigare. Som var väldigt underlig. Jag kände det med att jag kunde säga till Monica vad jag kände och att skulle det vara rent fel så var det liksom inte mer. Då var det lugnt, men jag kunde själv koppla av. Dels berättade hon det, att han hade sagt att han hade varit intresserad av små flickor. Hon berättade också lite grann om han hade tagit livet av sin hund på något märkligt sätt. Det var mycket sådana underliga saker. Att han poppade upp överallt liksom helt plötsligt på något obehagligt sätt. Men det här var inte första gången Lena berättade för en polis om Ulf Olsson. Men det tipset nådde aldrig mordutredarna. Det är länge sedan jag gjorde det och det blev liksom ingenting med det. Va? Det togs aldrig på allvar antagligen. Men Monica Olhed har inte tid att gå vidare med tipset 2002. För just då riktas intresset mot ett annat håll. Två kusiner har häktats misstänkta för mordet på Helen Nilsson. Den ene bodde i samma område som Helen och utredaren har tagit fram uppgifter om att han i ungdomen förgripit sig sexuellt på 9 barn i grannskapet. Kusinerna sitter häktade i nästan 2 månader, men frias då ett sensationellt besked kommer från ett kriminaltekniskt laboratorium i Birmingham. Så det här var de resultaten som vi fick från England. Och här ser man då en sifferkombination.
De hundratals spermier som sparats på ett objektsglas räckte precis för att få fram mördarens DNA-profil. Om än inte fullständig, så tillräcklig. En miljondel av DNA-spiralen i en sifferkod på papper. Men den överensstämmer inte med någon av de häktades profiler. Jag tänkte ju att det här var ju jättebra. Nu för första gången har vi fått ett prov som man kan använda och med bestämdhet säga. Detta är eller är inte den som har våldtagit Helene. Det hade vi ju aldrig stått tidigare. Och det var väl jättebra att man kunde avföra de här två. Nu är det sommar 2003. Polisens grupp splittras tillfälligt. Det kommer dröja till nästa vår innan polisen använder sitt nyvunna trumfkort. Under hösten 2003 så var det ju omplacering av polischefer i hela Skåne. Då tyckte jag att bäst att vänta. Under tiden lever Ulf Olsson kvar i Vimmerby. I hemlighet träffar han ibland män via internet för sexuella möten. Under alla år lever han ensam i sin spartanskt inredda lägenhet och umgås knappt med någon. Eftersom de hela tiden umgås med tankar och fantasier på dödande och tillfredsställa sina behov med objekt, alltså offer som objekt då, va? Så är det väldigt lätt att de blir avslöjade. Har de nära kontakter med personer eller om personer har för stor insyn i deras liv, ja, då är det lätt att man avslöjar sig. Så därför lever man väldigt isolerat. De som har mest kontakt med Ulf Olsson är kommunens socialsekreterare. Inför dem spyr han ut sitt hat över myndigheter och inte minst kvinnor. Men vid ett besök i början av 2004 går han längre än vanligt. Under 20 minuter pratade vi liksom, Ulf liksom, mådde dåligt och jag försökte balansera samtalet på något sätt så det inte skulle flippa ut totalt. Liksom. Och sen i slutet av det här då sa Ulf att jag mått så dåligt när jag växte upp och att jag vill slå barn eller på något sätt då. Hon fick aldrig mat, hon fick aldrig dryck och hon skulle ändå dö, sa han under det här samtalet. Va? Och han sa andra saker som, det blir för jobbigt för mig, jag tog inte emot det riktigt. Va? Socialsekreteraren för inte uppgifterna vidare, varken till kollegor eller polisen. Fredagen den 16 april 2004 hålls ett avgörande möte i polishuset i Kristianstad. Kommissarie Per-Åke Åkesson förbereder en lista över de mest intressanta namnen i utredningen. Självklara är tidigare misstänkta och kända seriemördare som Thomas Quick. Tanken är att be männen att frivilligt lämna salivprov för DNA-test. Monica Olhed ligger på spaningsledaren om att ta med ett namn som inte ens figurerat i utredningen tidigare. Det var bara jag som var väldigt påstridig om att vi skulle ta med Ulf och att vi borde kontrollera honom. Jo, alltså Monica hon tjatade på att det var en knäppskalle. Polischeferna var noga med att misstankarna mot männen på listan skulle vara väl underbyggda och att det inte skulle bli för många namn. Så när nyheten presenterades i SVT:s Sydnytt på kvällen efter mötet var det inte hela sanningen som kom fram. Vi hoppas ju givetvis att mördaren ska finnas bland de här 20 personerna. Det är vår hypotes just nu. Det var 29 på listan. Ibland så är det bättre att inte säga någonting, utan bara göra det. För säger man någonting så kan man förvänta sig för nej. Då är det bättre att göra det. Och sen får man riskera att ta kritiken. Varför man gjort det? För en chef vill inte höra allt egentligen. Men hade ni hållit det 20 hade han gått med eller? Näppelägen. Det är nästan som Ulf Olsson känner på sig att de 15 åren i frihet snart är till ända. Bara drygt en vecka innan han får kallelsen om att infinna sig på polishuset i Vimmerby köper han ett kontantkort till sin mobiltelefon, reser till Kalmar den 28 maj och ringer till den han tror är kommissarie Per-Åke Åkesson, fast det är en namne, en pensionerad polis i Malmö. Helen, med en låg röst. Och då gör jag upprepning i Helen.
Och då kommer fortsättningen då att Helen i Hörby och Jannica. Jag tog dem bägge. Den pensionerade kommissarien ringer på kvällen den 28 maj till länskriminalen i Malmö och berättar om samtalet. Men uppgiften förs inte vidare till spaningsledningen. Ulf Olsson är nummer 27 av de 29 som frivilligt lämnar salivprov. På SKL analyseras proven. Midsommarveckan återstår bara 3 prov att analysera. De intressantaste namnen har friats och spaningsledningen börjar planera för semester. Det blir tyngre och tyngre, det blir det helt klart. Att, tyckte jag, har man missat en gång till. Och det var ju så oerhört viktigt. Man hade ju satt lite av sin prestige på spel. Den 23 juni är de sista analyserna färdiga. Ann Youngblad och hennes kollega jämför resultaten med profilen från Birmingham. Ja, det första var ju det var att vi kontrollerade flera gånger att det verkligen var en överensstämmelse. I alla fall 2 personer tittade och såg att det var en överensstämmelse. För det var ju det här, vi har ju jobbat med det här så pass lång tid. Beskedet är entydigt. Sannolikheten att sperman kommer från någon annan än Ulf Olsson är 1 på 43 miljoner. Jag var inne och drack lite kaffe när kollegan kom. Han sa att nu får du byta om och åka in för nu har vi fått träff. Pelle ringde till mig och berättade att vi hade fått träff. Och han sa också då att det var Ulf. Och då sa han också det att det är ju en jävla tur att du är så envis och tjatig. Alltså, vi var ju nödvändiga att han skulle säkra så fort som möjligt. Du är här nu för att du är misstänkt för mord på Helen Nilsson. Ulf Olsson grips på kvällen den 23 juni i sin lägenhet i Vimmerby. Han är berusad när han förhörs första gången på natten i Kristianstad polishus. Nu sa han inte så mycket då och har inte sagt så mycket sen heller. Med anledning av det här beskedet så anhölls den här personen som på sannolika skäl misstänkt för mord i Hörby i mars 1989. Nyheten om att mordet är på väg att lösas slår ner som en bomb, inte minst i Hörby. Är det sant alltså? Gud alltså, det är... Det är inte klokt alltså. Har du verkligen fått tag i honom? Ja, underbart. Varför dödade du Helen? Herregud, jag har inte sett flickan förr. Vad har du gjort med Helen? Jag har inte gjort något med henne. Var har du förvarat henne? Jag har inte haft henne någonstans. Ulf Olsson säger att han inget minns. Men parallellt med förhören påbörjas den tekniska undersökningen av stugan i Hör. Var hölls Helen fången mellan den 20 och 26 mars? Kanske finns det spår kvar efter 15 år. Bit för bit undersöks den lilla västkuststugan. Men inga avgörande fynd har gjorts när bara ett litet utrymme återstår. Jag tror att listorna har alltid i hallen. Det är bra att kolla lite extra här. Och det var först när vi kom ut i hallen där som vi verkligen kände att vi hade fått lön för mödan den dagen. Chefsåklagaren Per Andersson kom hit just i den stund som vi fick bekräftat att det kunde vara blod. Sen ska det bli en mörk och en reaktion här. Då kan det vara blod. Ja, det kan vara blod. Men då säger jag spontant Per så här att det här vore verkligen bingo om det var Jannikes blod. Och det blev det också. Det alltså utan det blodet hade vi ju aldrig, hade jag ju aldrig kunnat väcka något åtal beträffande Jannica-delen. Men fynden, blodet i stugan och DNA från sperma skulle kanske inte räcka för att bevisa mord. Visserligen hade utredarna via bankomatuttag kunnat binda Ulf Olsson till platser
varifrån det kommit telefonsamtal och brev om erkännanden. Men det var inte starkt nog. Men den 10 september föll en tredje pusselbit på plats när Smålandspolisen vid en ny husrannsakan hittat ett telefonkort i Ulf Olssons jacka. På simkortet fanns registrerat samtal till en Per-Åke Åkesson den 28 maj. Kollegorna i Småland ringer upp mig och berättar då att han har ju ringt till dig, den här mannen. Och det visste jag ju med bestämdhet att det hade han absolut inte gjort. Helen i Hörby och Jannica. Jag tog dem bägge. Först 3,5 månader efter erkännandet av båda morden får utredarna kontakt med den pensionerade Per-Åke Åkesson. Det får ju egentligen inte lov att hända, men nu har det hänt. Jag vet inte varför det har hänt. Någonstans har det kommit bort. Nu kunde åklagaren väcka åtal. Ja, det är ju ett mycket viktigt bevis, utan tvekan. Det är liksom knyter ihop säcken. Under mer än ett halvt år sitter Ulf Olsson i häktet. Han fördriver tiden med att göra teckningar till polisutredarna. Ovanligt bred mun, jag vet inte vad det kan tänkas innebära. För att få Ulf Olsson att minnas går åklagaren med på hans begäran om att bli hypnotiserad. Gå bakåt i tiden. Jag hade ju då trott att han skulle ta chansen att berätta och säga att så här gjorde jag. Och sen när han då vaknade upp att jaha, har jag erkänt det så har jag väl gjort det då, men jag minns inte att jag har gjort det. Då har han ju haft en förklaring till hur det har gått till, men inte riktigt behöva stå för det själv. Min far sparkar mig. Ja. Min far sparkar mig hela tiden. Men det kom inget erkännande under hypnos. Psykolog Barbro Roslund som genomförde förhöret tror inte ens att han var under hypnos. Det närmaste ett erkännande han kom var att han berättade om hur han förts till en finare fest med champagne där en naken liten flicka låg på en säng. De personer som han säger var med på festen har alibi för tiden för Helenmordet. Historien har inte kunnat styrkas. Och han kunde ju öppnat och lagt alla korten på bordet. Det har hjälpt alla, tycker jag. Om han hade gjort det ju. Tagligen så tycker jag han väl är så jävla grymt i efterhand, så han vill väl liksom inte. Jag vet inte. Ulf Olsson förhörs sammanlagt under 100 timmar, men är aldrig ens nära ett erkännande. Då ska du förklara för domstolen så att domstolen tror på att det inte är så. Jag kan bara säga vad jag vet, men jag får ju fan sitta och dikta upp en historia så ni blir tysta. Det ska jag fan med göra. Jag ska bara ge upp en jävla historia. Och den som ska höra sitter på en mindre stol i ett litet underlägessituation här då, va? Som en skolpojke. Alltså man ska förvänta sig att han ska sätta sig in i andras personers situation. Det är ju fullständigt omöjligt för honom. Då ska han inte kunna begå de här handlingarna, va? Utan det väcker ju snarare hans egen vanmakt, hans eget underläge och så vidare. Allt det han har försökt undvika. Va? Så man går ju helt fel i den typen av inkörsportar till att nå honom. Va? Det är fan 15 år sedan. Jag vet inte vem jag var sör på då. Nu är jag sör på dig. Han fattar ju ingenting. Helenmordet är det äldsta mord som lösts i Sverige med hjälp av DNA-teknik. Många personer som funnits i Ulf Olssons närhet har i förhör sagt att de under årens lopp tänkt på honom i samband med mordet. Men de har inte gått till polisen. En man uppväxt i Hörby med dokumenterade psykiska problem, ett starkt kvinnohat, djurplågare och med ett uttalat sexuellt intresse för barn. Ändå lyckades han hålla sig undan i drygt 15 år. Trots att 10 000 förhör hållits i mordutredningen. Varför vi har lyckats och varför man inte har lyckats tidigare, det är väl svårt att säga. Alltså jag tror ju inte att man 89-90 hade lyckats lösa det här om man inte hade haft den DNA-teknik vi har idag. Ser man det i den belysningen så är det ju bra att vi inte lyckades för nu, för det är nu tekniken har kommit i kapp.
Under stort mediapådrag inleds rättegången i november 2004. Tingsrätten i Lund finner Ulf Olsson skyldig till människorov, grov våldtäkt och mord på Helene Nilsson. Tingsrätten beslutar att han ska genomgå en rättspsykiatrisk utredning som fortfarande pågår. En första utredning kom fram till att Olsson led av en allvarlig psykisk störning när brotten begicks och att han därför ska dömas i sluten psykiatrisk vård. Men efter en begäran från chefsåklagare Per Andersson görs en ny utredning av Socialstyrelsens vetenskapliga råd. Besked väntas den 23 mars och en vecka senare återupptas rättegången. Då ska tingsrätten också ta ställning till om han är skyldig till mordet på Jannica Ekblad. Åklagaren har i det längsta väntat på att laboratoriet i Birmingham ska lyckas göra en DNA-profil från sperma från Jannicas kropp. Men hittills har det inte gått. Och polisens kartläggning av Ulf Olsson kommer att fortsätta. Är det fler mord han inte berättat om?